Uppgift 10 är det också, ja. Bestäm andra derivatan till, så har vi y är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med 2x, adderar med 1, dividerar med 2x. Om vi sätter 2x till täljaren så har vi x upphöjt till 3, subtraherar med 2x, adderar med 2x upphöjt till negativ 1. Nej. Ta bort 2 där. Förlåt. 2. En halv x upphöjt till negativ 1. Det går också med 2 upphöjt till negativ 1 också. Som det är. Men det räcker. Så y prim är lika med 3x. Subtraherar med a upphöjt till 2. Subtraherar med 2. Adderar med negativ 1. X upphöjt till negativ 2. Dividerar med 2. Så y bis ska vara 6x. Adderar med negativ 1, negativ 2, x upphöjt till negativ 3, dividerar med 2. Så förenklar vi det, så har vi y bis är lika med 6x. Adderar med 2x upphöjt till negativ 3, dividerar med 2, som blir 1. Så har vi y bis igen, så har vi 6x. Adderar med 1, dividerar med x upphöjt till 3. Den här blir 1, dividerar med x upphöjt till 3. Jag vet inte om facit har skrivit x upphöjt till negativ 3, men om de gör det, det är exakt samma.